Krokar som måste säga på vissa alla ställen i Sverige. Och då ser jag inte CP. Vi ska bara stänga av. Jag har en knapp för att stänga av ljudet. Vi får kolla. Va? Jo, det är kul. Det fick jag göra i skolan. På kemin. Nej men alltså fan. Det där är Lidl i skrenet.